Här finns en massa bilder. Jag köper ju bilder och negativ på auktion. Nätauktion eller vanliga auktioner. Det här är ju alltså bilder som har legat i, ofta är det nyhetsarkiv. Det kan vara tidningar som har liksom lagt ner eller gått i konkurs. Ibland är det ju så här privata snapshots som säljs. Man måste bara veta var man ska leta. Här är också en av bilderna i foajéverket. Allting började med att jag ville göra emaljer. Jag hade varit på en utställning på Kulturhuset och sett en slags retrospektiv av Kjartan Slättemark. Han jobbade ju mycket med presidenten Richard Nixon. Och då hade han gjort några porträtt av Nixon på emalj. Och jag blev helt fascinerad för jag visste inte att det gick att överföra fotografi till emalj. Alltså den tekniken. Men då blev jag lite besatt av att försöka göra det och försöka göra en serie. Och det var nog, alltså inte riktigt första gången, men det var första gången jag gjorde en hel utställning med bara arkivmaterial, ska jag säga. Och det har jag nog fortsatt med sedan dess. Jag har ett nytt projekt på gång där jag inte vet om jag ska fotografera själv eller utgå från arkiv, men det är inte så himla noga, tänker jag. Det är inte själva fotograferandet som är det konstnärliga verktyget, utan det är blicken. Så kan jag väl säga. Och det finns ju någonting otroligt, vad säger man, fascinerande för mig som är fotograf och typ vet hur man tar bilder. Att hitta bilder som inte alls är fotograferade för att bli konst. Jävlar! Hej! Jag vill ha en latte att ta med, tack. Oh my god. Du är ett geni. Det här är samma storlek. Ja. Det här är jättebred. Ja, det var så jag tänkte. Ja, men här är ju emaljerna. Jag är så vansinnigt förtjust i de här, för de är som smycken liksom i sin... De har sån jävla integritet. Och det tror jag har att göra med dels valet av bilder. Som jag var inne på i Göteborg, att jag har låtit liksom min blick styra. Och den blicken, den kan man ju analysera i efterhand. Men i ögonblicket då jag väljer, då finns det ingen analys. Då finns det liksom bara... Ja, men det är den där självklarheten som jag pratade om som uppstår. Och sen är det ju den här fantastiska ytan som är... Alltså den är ogenomtränglig. Den här tekniken är ju helt oförstörbar. De här bilderna skulle ju överleva en atombomb. De är så beständiga. Och så är det väl valet av färgställning, kan jag tro. Det är någon sån här lite läskig, pastellig, ganska romantiskt projekt det här, men det får det vara. Så på senare tid har väl hela mitt projekt börjat handla mer om bild som fenomen.
Jag kan nog inte minnas på riktigt vad som var mitt första minne av fotografi, men så som jag brukar berätta så är mitt första minne av fotografi bilder ur Nordisk kriminalkrönika som var en slags årsbok som polisen gav ut med berättelser från olika brottsfall i Norden, men också då med fotografier. Inte explicita fotografier på döda kroppar och sådär, utan det kunde röra sig om en parkeringsplats med en liten pil in i ett buskage. Det var alltså bilder som användes i en förundersökning. Väldigt konstlösa, svartvita bilder utan någon annan kvalitet än att liksom vara bevismaterial. Här är ju också förlagan till ett verk som Moderna museet äger. Det senaste jag har gjort har ju faktiskt varit att måla på plexiglas med färg. Plexiglas som jag har låtit skriva ut bilder på först och sen bemålat med färg. Och den första tanken var ju att vara lika sparsmakad eller monokrom som med emaljerna. Men när jag väl började måla med de här färgerna så var det nästan omöjligt att inte liksom testa en annan färg och en annan färg. Och sen blev de liksom, ja, det blev mer och mer färg och ganska, ja, inte alls sådär, vad ska man säga, subtilt som emaljerna blev, utan det blev något helt annat. Så. Och det är ju en del i processen att låta sig, ja, men att låta tekniken övermanna en på något sätt. Det är ju väldigt roligt. När jag började på Konstfack så upptäckte jag begreppet iscensatt fotografi och det passade mig utmärkt, för då är det bara jag. Jag behöver inte berätta någon annans historia, jag behöver bara ta hänsyn till mig själv på något sätt. Utbildningen var upplagd så att vi studenter fick ett tema att jobba med varje termin. Den terminen som jag gjorde det här verket eller startade upp serien Tillbaka till naturen, då var tematiken natursyn. Såklart var det vissa bilder ur Nordisk kriminalkrönika som följde med mig till Konstfack, i huvudet i alla fall. Och ja, jag fick en idé. Så iscensatte jag de här bilderna och det var nog då jag förstod potentialen i titlar, eftersom jag döpte serien till Tillbaka till naturen, som ju är mångbottnad i kombination med de här bilderna. Man kan ju se det som Rousseaus tanke att vi ska tillbaka till naturen, men då tänkte jag att naturen är ju inte så rättvis egentligen. Eller den är varken god eller ond. Det var någon sån aha-upplevelse när jag kombinerade de här bilderna med den titeln. För jag förstod att titlar och bilder kan jobba tillsammans i någon slags synergi. Jag blev inbjuden av Fotograficentrum, hette det på den tiden, att vara med i en utställning som hette En studie i politik, tror jag. Och den skulle handla om hemmet som plats liksom. Och min första idé då hade jag precis gått ur Konstfack och gjort de här Tillbaka till naturen och var ganska upptagen av våld mot kvinnor och våld mot kroppen. Så jag tog kontakt med en rättsmedicinare här i Stockholm och frågade om jag fick låna bilder på blåmärken ur deras arkiv, vilket jag fick med
jag skulle maskera så att det inte gick att identifiera människorna. Och så monterade de på någon slags frigolit och figurskar dem till den här ovala formen som man ofta, som gammaldags familjeporträtt hade den formen, eller ramarna hade den formen, och ställde ut dem. Och det var en viktig erfarenhet, för på utställningen där alla jobbade med frågor som relaterade till hemmet och hemmets politik, så funkade det här verket väldigt fint, väldigt bra. Sen gjorde jag misstaget att låta Fotograficentrum ställa ut de här bilderna på det som då hette Smart Show, som är en sån här liksom alternativ konstmässa. Och där, i den kontexten, alltså hela verket och min relation till verket och bilderna, det kollapsade liksom i den kontexten. Så jag lärde mig något väldigt viktigt om kontext. Och jag beslöt att, jag blev så illa till mods av den upplevelsen, så jag drog tillbaka verket. God morgon. Ser du något? Nej. Ska vi kolla på tapeten? Ja. De vill ju ha lite extra storlek nu, eller till väggen. Vi hade ju hellre velat att vi fick göra dem lite bredare, men nu vill de ha dem lite högre. Eftersom de är så här rastrerade så går det inte att interpolera upp de som man gör med vanliga foton, utan då skulle vi, för då blir det ett färgfel. Jag provade 2 olika metoder av rastrering. Här fick jag det är med en bild. Det betyder att de ska skära liksom längs med där. En fantastisk uppgift som jag har fått av Moderna Museet. Att faktiskt kurera en utställning i min utställning med verk ur samlingarna. Det var länge sedan jag hade så roligt, som när jag gick igenom arkiven och letade efter bilder till den här utställningen. Från första början så hade jag någon idé om någon tematik, eller liksom att jag kanske skulle fokusera på mina egna studieår, att spegla liksom 80-90-talet. Men sen var det faktiskt Anna Tellgren som sa att välj på känsla, det blir nog bäst. Och det var så himla roligt. Så att jag har liksom gått igenom mängder med bilder och liksom jag har valt ut de bilder som har svarat mig liksom. Det är min blick liksom. Och jag tror man kommer att se massa kopplingar mellan samlingsurvalet och mina bilder. Bara för att det är jag som har liksom valt. Den här bilden är jag väldigt kär i. Den heter Filosofisk stol. Jag ville få en stol att sväva. Jag ville ta bort liksom sittfunktionen så att den blev bara form. Form utan funktion. Och jag ville att den skulle sväva som en... Alltså det är en filosofisk stol, det är en tanke mer än något annat. Och det roliga var att för att få den att sväva så hängde jag upp den i såna här fiskelinor.
Och min ursprungliga idé det var ju att retuschera bort linorna efteråt så att illusionen skulle bli total. Men sen när jag hade framkallat neggen och tittat på printarna så förstod jag att det är det här som är det, jag ska inte säga geniala, men det är ju det som är poängen i bilden. Att man ser att stolen är upphängd i fiskelinor. Att våran vilja att stolen ska sväva är tyvärr orealistisk. Så det är ju en rätt sorglig slutsats egentligen. Men jag blir alltid glad när jag ser bilden. För den är så självklar, som jag var inne på förut. Självklar bild. Ja, man kanske ska liksom sära på dem ännu mer för att... Ja, kan testa en 30 eller något. Ta 60 därifrån bara. Ja. Så testa och... Ja. Ja. Det är väldigt bra. Ja. Nu är vi alla glada. Det blev jättebra. De här verken som består av en mängd bilder från 3 olika ställen på jorden grundar sig i ett bokprojekt som jag arbetade tillsammans med Jan Jörnmark som är ekonomihistoriker. Han bjöd in mig att göra en bok som heter Avgrunden som handlar om globaliseringen i världen. När vi åkte på de här resorna så fotade jag till boken men samtidigt så insåg jag att herregud, här finns ju bilder jag vill använda i mitt konstnärskap. Och då lät jag göra de här collagen. Och det är väl mina mest dokumentära verk kan man väl säga. Alltså alla bilder har liksom en tyngd i det att de är centrala platser i ett samhälle. Så det här är en domstol som är helt kraschad. Det här är en nattklubb i betong som också är helt förfallen. Och den sista bilden här borta föreställer en skola som är helt vandaliserad och urblåst. Och det är liksom nyckelplatser i ett samhälle som har lämnats åt sitt öde. Och det tyckte jag var ganska stort och väldigt känslosamt att vara på de här platserna. För jag har en tendens att se saker och ting symboliskt. Det kanske syns i mina bilder. Min önskan har ju varit att vara icke-linjär eftersom det är så jag uppfattar mitt eget konstnärskap. Att saker går i cirklar och det finns kopplingar mellan verk från olika decennier till exempel. Så upplever jag det själv i alla fall och då känns det rätt naturligt att kanske låta besökarna också uppleva det. Trots att några bilder har nästan 30 år på nacken så tycker jag själv inte att de är daterade eller inaktuella. När jag går runt och ser mina bilder, de känns i kroppen på samma sätt som när jag gjorde dem. Det finns liksom inget som har blivit irrelevant.